everybody to clap your hands in this place. Come on! Ingen vänster kommer nu. Du kommer troligtvis att frysa till någon sekund. Blockera med din vänster arm så. Ja. Nu kommer höger. Vänster tillbaks. Där. Och när jag kliver efter dig nu, skjuter du. Alltså din. Nej, precis. Ja. Så cirkla. Cirkla med. Vänster kommer. Ja, där, perfekt. Du, där ja. Är du med? Ja. Speciellt även om jag är fel vän och överjabbar. Ja. Skjuter på under mig. Där. Ja. Är du med? Ja. Så fort du får mig sträcka, du håller på benet, ja. Eller hur? Så ditåt hela tiden. Kliv. Hopp. Ja, det är bra. Försök att lära dig blockera vänster. För det som kommer komma är den. Okay. Och den. Ja. Det vanligaste är så kliv. Kolla, vi blockerar den här så. Vrid. Ja. Där ja, nu. Höger, vänster och nu kan du skjuta. Eller får du bara steget med vänstern. Igen, jag slår. Och höger, vänster krok, kliv mot sidan bara. Eller? Du kollar så att det jag gör. Kolla, jag är felvänd. Jag slår sin höger. Hopp, eller hur? Bang, och skriva åt sidan. Okej. Är du med? Ja. Start that shit. Go. Det här måste du röra på dig. Du kastar upp höger ibland här med. Så du kan få sin distans. Är du med? Reza. Madadi. Vad gjorde du? Den nivån är här. Håll dig åt. Klockan 13. 00. Var befann du dig vid en tidpunkt? Var du på Pancras? Var du i Nacka centrum? Eller var du i Hilton? Jag känner. Kan du berätta vad som har hänt med varför du har bandat? Ja, hörru du. Jag spräckte ögonbrynet. Djupjack. Fortsatte träna. Gick till sjukhuset, de hade inte tid att sy ihop den. Jag åkte hem. Det är infekterat. Jag fick abstraktion. Oj! Förlåt, jag visste inte att ni ska inte svära. Folk tar illa ur. Kraftverket bud. Jag skickar värsta budskapet. Ja, men aj! Det är så svårt! Mamma knullade. Nu svor du igen. That's me, motherfucker Pete. Oj, Reza sa kaxa till bitch. Välkommen till min värld. Det här behöver du inte. Alltså båda sparkarna ska gå där oavsett framåt, så det är samma spark. Lägger in dem lite. Ja, samma. Ja, alltså inte med nära saker. Där kör folk samma. Och så det kommer nästa tryck. Vill du ha med mig? Där ja. Där ja. Perfekt. Sitt på kurva kroppen ut. Armar lite. Tänk att det är en sån fart man kommer. Vi testar igen. Testa en gång bara med lite fart. Ja, det är bra. Lysa. Ja, några av dem. Vrid in. Vrid in mer. Du byter din distans. Nej, ja, det är bättre resa, känner du? När du bestämmer för sticka, sticker du. Sådär ja, mycket bättre. Det handlar bara om att skita känslan. Ja. Och jag dyker från den sidan mycket bättre. Ja, men gör det. Perfekt, klart på den sidan. Hitta den. Ja, perfekt. Jag tycker också enkelt. Sveder är superenkelt att ta ner dem. Det är så nära med benen. Det är så jävla jobbigt tror jag. Det tar lång tid. Låt dem bara hänga sig från kroppen. Och nu. Jaja, får de in dem? Bra, byt mittshållare!
Orkar köra en till honom? Ja, jag kör med honom. Kör med honom, så, vad fel då? Den går hitåt nu, kroken. Papp, och rakt vänster. Bam, där. Papp, en med honom. Det är också alltid, det som kommer hända. Det han kommer göra, det han tröttnar på att inte träffa med den här. Så kommer han försöka fånga upp mig med den. Där, och nu kommer han öppna upp. Där. Så du vill kolla, plocka den här. Och vara här, och nu åt sidan igen. Så du vänjer att gå, det är de slagen du kommer vara utsatt för. Nyckeln, kör vi. Precis som vi gjorde i jabben. Bang, backar. Sen kliver in nu. Lång uppercut, så du går från magen hela vägen upp. Så du lägger den hand, den där, så han verkligen får trycka till. Bang, och sen flyttar du på den. Är du med? Så ska vi hugga in. Bang, så ska du slå kroken på den. Mycket bra. Du kan till och med... Nej, ja. Du kan det här. Så du har den här distansen. Då kommer du med hela kroppen. Boom, boom. Kanske att jag glömt att vara sån här. Mycket bra. Här, ser du, nu har vi kontrollen. Nu måste vi ha bort. Vänta lite till här. Känner du dig bekväm så? Ja. Tänk på, det enda du måste tänka på nu. Jag är lite fel, så jag får kliva åt sidan. Jag ligger utanför ditt ben. Då backar jag. Ja, du måste gå lite mer. Men vet, när jag kommer, då kommer jag ju komma här. Jag kommer komma med Mäkelä. Nej, alltså om du ska parera. Ja. Förstår du? Du måste ju ta. Ja. Och så. Så. Där. Mycket bra. Ser du vilken yta du har? Det är det underifrån. Skitsvårt om att undvika. Speciellt när jag börjar komma hit. Så rakare. Kolla, nu har vikten för något framme så du är tvungen att göra så. Du har inget utrymme, är du med? Så kolla att han ligger här. Är du med? Jag under honom. Här, för han kommer under mig nu så är det han som är starkare än vad jag är. I och för sig har inte något emot att vara clinchen, men kör med en arm. Bjud inte på något onödan. Mange, hur känns det? Ellen. Lägger sängen i 2 veckor. Skönt att komma tillbaka, eller? Som fan. Jobbigt. Så. Det här man tränar till att bli en dödsmaskin. Du driver på. Ja. Om du har flyttat på oss för dödsmaskin här så kan vi träna. Dödsmaskin är många. Okej, vi börjar på. Ja, då var det upp. Boom! Slå jag på som du menar. Ja, nu. Och nu var det.
Mycket bra. Men Lina, kör! Bra. Laddar den inte för mycket? Ja, jag blir för mycket. Ja, snabbare, in med kroppen, ner med huvudet. Jag tar kontakt höft. Ja, ner. Bra samtidigt. Där ja, åh så. Laddar den inte? Laddar den inte, sätt den bara. Studsar inte. Sparkar alltså. Ja. Kom flyttar av jabben. Den kommer aldrig öppna. Nej. Då får jag det sen. Tänk det här. Tänk. Okej, den sparringen. Nu kör vi bara upp i sparring. Kolla. Ditt jobb första ronden. Ska jag ta många? Ditt jobb nu. Vi pushar honom framåt bara. Okej, så bara trycker jag och grisar. Alltså det, han ska egentligen bara träna på nu. Han slår lätt. Så han ligger med sin jabb där. Jag vill pusha framåt. Där, perfekt. Jag vill egentligen bara häsla honom. Alltså jag slår inte speciellt hårt. Det här är vad jag vill göra på. Ungefär den här farten vill jag jobba. Jag vill bara häsla honom. Är du med? Upp och ner. Exakt. Och stora slingar. Han jag möter har mycket. Exakt. Mycket uppekant och mycket raka. Dra nacken. Ja, exakt. Och mycket det här gör han. Han ser ut att slå jättehårt här. Ja, han ser ut upp av det. Ja, han slår bra det. Så du häslar honom, sen byter vi bara. Jag sätter på med tanken. Lätt sparring, kom igen! Är du med, Reza? Ja. Är du med? Ja. Go! Har du ordning för honom? Ja då. Kom och hålla på det. Det går aldrig att lära en gammal hund att sitta. Jo då. Får man två stycken så högra hånden, då kryper man. Man behöver inte sitta. Vill man inte det där då? Vill du koka? Mamma sa till mig häromdagen, han bara, Jord, fy fan vad Omar slår hårt!